Utrikes- och försvarsutskottets betänkande 5, internationella försvarssamarbeten. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, prioriteringar av internationella försvarssamarbeten. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 1 av Björn Söder med flera SD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1. Jag finner kammaren bifallet utskottet, men Tobias Andersson begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till sammansatta utrikes- och försvarsutskottets förslag i betänkande 5.1. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Björn Söder med flera SD. Godkänt voteringspropositionen, svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 46 ja, 10 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 3. Demokratisk värdegrund i försvarssamarbeten. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 3 av Paul Jonsson med flera, MCKDL. Bifalls utskottet, bifalls reservation 3. Kammaren bifaller utskottet, men Saila Quicklund begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 3. Röstar nej för bifall till reservation 3 av Paul Jonsson med flera, MCKDL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 3. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 34 ja, 22 nej. Kammaren har godkänt utskottets förslag. Punkt 4. Förtydligande av Sveriges säkerhetspolitiska linje. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 4 av Kenneth G. Forslund med flera, SVMP. Bifalls utskottet, bifalls reservation 4. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Rasmus Ling begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 4. Röstar nej för bifall till reservation 4 av Kenneth G. Forslund med flera, SVMP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 4. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 32 ja, 24 nej. Kammaren har beslutat enligt utskottets förslag. Punkt 5. Försvarssamarbeten inom EU. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 6 av Håkan Svenneling, V. Bifalls utskottet, bifalls reservation 6. Kammaren bifaller utskottet, men Håkan Svenneling begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 5. Röstar nej för bifall till reservation 6 av Håkan Svenneling, V. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 6. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 37 ja, 5 nej och 14 avstår. Kammaren har beslutat enligt utskottets förslag. Punkt 6. Medlemskap i NATO. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 7 av Paul Jonsson med flera, MCKDL. Bifalls utskottet, bifalls reservation 7. Jag finner kammaren bifallet utskottet, men Paul Jonsson begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 6. Röstar nej för bifall till reservation 7 av Paul Jonsson med flera, MCKDL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 7. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 34 ja, 22 nej. Kammaren har godkänt utskottets förslag. Punkt 11. Samarbete med Storbritannien efter Brexit. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 13 av Paul Jonsson med flera, MCKDL. Bifalls utskottet, bifalls reservation 13. Kammaren bifaller utskottet, men Paul Jonsson begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 11. Röstar nej för bifall till reservation 13 av Paul Jonsson med flera, MCKDL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 13. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 34 ja, 22 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. I övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag. Godkänns detta? Svaret är ja. Utbildning.